Bilder är ett ganska lätthanterligt program på en Mac för att hantera, sortera, beskära och förändra bilder. Och om du har standardinställningar på Macen och pluggar in till exempel en iPhone eller en kamera så kommer datorn själv att föreslå att de bilder som finns ska importeras till bilder. Men när inte det sker, om du till exempel har fått bilder via en länk eller ett mail, så kan det vara lite trixigare. Och jag ska ta och visa hur det här går till. Jag skulle vilja ha in ett gäng bilder från en webbsida i foton. Och i just det här fallet så har de kommit via en länk till ett fotoalbum på Google Fotos. Och det första jag behöver göra då det är att ladda hem dem till datorn. Och är det på Google Foton så är det enkelt. Det är bara att gå upp på trepricksmenyn här uppe och välja ladda ner alla. Har du sett att det trillade ner någonting här? När du laddar hem någonting från internet till Macen så hamnar det alltid i hämtade filer. Så om jag nu klickar här på mappen hämtade filer så ser du att här ligger en liten mapp som heter foton. För att kunna göra någonting med dem nu så behöver jag öppna dem i Finder. Och det gör jag med den här pilen där det står öppna i Finder. Nu är jag i Finder som visar vad som finns på Macen. Och här i Finder så har jag en mapp som heter Fotos och öppnar den mappen så ligger här just de bilderna som jag alldeles nyss laddade hem. Det skulle faktiskt gå att ta dem direkt från hämtade filer till foton. Men då är ju risken att jag sen, eftersom att jag är en väldigt ordentlig städerska, skulle gå in och städa i hämtade filer. Och därför är inte det jättebra. Utan innan jag drar in dem i foton så tar jag hela den här mappen. Och så drar jag över den till den mapp på min dator som heter bilder. Jag markerar den och så drar jag den till bilder. Och då flyttas den från hämtade filer och in i bilder. Som för mig känns ett ganska mycket mer logiskt ställe att ha bilder på. Så här har vi mappen nu. Jag kan ta och dubbelklicka på den för att öppna den. Och om jag nu vill ha alla de här bilderna så kan jag antingen rita en ram runt alla. Eller så kan jag klicka på den första bilden och så håller jag nere command, den med kringlan. Och så trycker jag A på tangentbordet så markeras också alla. Nu är alla bilderna markerade. Och nu får jag göra lite plats här, så jag tar och drar ihop Finder-fönstret lite grann. Och så tar jag och ser till att jag får fram bilder igen. Och så drar jag ihop bilderfönstret lite grann. Och sen går jag över till Finder-fönstret och så tar jag på den första bilden. Håller musknappen nere och drar över dem till bilder. Tada! Nu är bilderna från internet i min fotos. Och på riktigt så ligger de här bilderna i bildermappen på min dator. För foton visar egentligen bara en representation av bilden så att jag inte ska behöva hålla reda på var den ligger. Men om du som jag tycker det är skönt att veta var saker finns så är det här en bra teknik. Från hämtade filer, dra mappen över till bilder och sen från mappen bilder dra in dem i programmet foton. Lycka till med bilderna!